I dagens akvarellkurs ska vi träna och göra människor. Människor är ju väldigt kul att få med i sina bilder, för det ger ett sånt levande intryck och det är liv och rörelse åt bilden, och man får ofta sakerna i rätt proportion på en gång när man ser människor i bilden också. Men det är väldigt viktigt att de här människorna blir bra gjorda. Annars blir inte akvarellen så trovärdig. Så därför ska vi idag träna lite på det. Och jag ska visa lite tips hur man kan göra människor på ett relativt enkelt sätt och få dem att relativt verkliga och få dem att passa in i sin akvarell. Ett fel man ofta gör, det är att man gör runda huvuden så här. Och till råga på det så gör man då en väldigt liten kropp och smal kropp till hela. Och det som händer då när man gör så här, att det blir barn av det där. Det blir små barn. Och så här funkar inte. Det ser inte ut som en vuxen människa. Det ser ut som en väldigt märklig rymdvarelse nästan. Det ska kunna gå på månen, den här figuren som går med en rymddräkt på sig. Nej, det gör lite små huvuden. Gärna lite äggformade och långsmala så. Och axlarna ska ungefär vara lika brett som 3 huvuden. Så får man till det på, så man får rätt storlek där. Det är viktigt. Och sen för att få lite liv i figuren så kan man gärna göra att man gör benen lite olika. Så ser det ut som att det är någon som är ute i, just håller på att ta ett steg så. Och man behöver inte heller göra figurerna raka så att säga, att de står rätt upp och ner. Det är lite trist det också att den står så här. Utan var lite fri där och gör dem lite, att de lutar sig lite grann ibland. Och gör benen lite olika långa. Så blir det så blir det människor som rör sig och lite mer levande på något sätt. Sen är en annan grej man kan göra viktig också. Det är att man gör benen. Gör dem gärna för smala. Det ser mycket bättre ut om det är en kille som... Att det är för smala ben. Det kan människan rätta till. När man tittar på benen kan man rätta till att det är för smala ben. Men om det är för tjocka ben, då är det definitivt. Så att då kan man som inte rätta till det. Och därför är det också viktigt att man gör huvudet hellre för litet än för stort. Därför då får man en... Här har varit lite för tjockt ben. Lite för litet huvud gör inte så mycket. Man kan också göra... Om man ska göra flera människor i en grupp. Då brukar jag göra så här. Och så förvandlar jag det där genom att rita då, måla på lite människor på den här. Här har vi en figur till. Och här har vi den personen där. Och jag sätter lite ben på den också. Så här, lite. Då har vi fått en grupp personer som står här och pratar med varandra. Hade jag gjort det där med 3 figurer, så jag försökt ställa 2-3 personer bredvid varandra så här, då blir det inte lika levande som den här gruppen som står där och pratar. Så att försök få hela tiden släppa loss så att det blir lite mer levande. Och var inte rädd för att luta dem, som jag sa. Vi kan göra en person som lutar sig väldigt mycket. Det där hållet, han har en väldigt tung kasse och bär på där. Han fick ju lite för stort huvud där. Så vi gör en lite större figur helt enkelt. Han står och tittar efter något på marken. Han håller på och drar han har sin hund här. Som han står och tittar på. Ser mer ut som en katt där ute. Där har vi en pudel som han är ute och går med. Och vi kan luta dem åt... Till och med man kan luta lite till att man har... Så blir det också lite mer rörelse. Vi kan göra flera. Träna på det. Gör 50 stycken såna här personer snabbt. Litet huvud. Bred överkropp. Här är det inte som är... Har lite väl kul när han är ute och går, den där personen. Nu har jag gjort män här bara, men självklart så ska man göra damer och tjejer på samma sätt. Här kan vi göra
Ofta så får man göra lite längre överdel på för att få till det då. Vi kan också lämna lite vitt där, kan man göra när man gör personen. Då får man kan man sätta dit en liten slips. Så får man lite folk på så sätt. Så att som jag sa, repeterar jag igen här nu igen. Inga sådana där huvuden. Då blir det, och inte för tjocka ben. Inte för tjocka ben. Det där ser inte trovärdigt ut. Ser ut som någon som kommer från månen. Utan litet huvud, breda axlar och gärna lite liv i dem så de får luta. Man kan göra benen lite olika långa faktiskt. Så ser det ut som att han är precis i språnget där. Så att säga. Så det är bara att träna på. Och gör en 50 stycken per kväll tycker jag är en bra sätt att få till det här. Och testa, var inte rädd att göra lite olika. Och blir det fel, så att vi gör någonting som gör en figur här. Och så ser man att det där blev ju inte, nu blev ju den där, funkar ju rätt bra där. Vi får göra en till som vi misslyckas med. Vi gör en här och så ser vi att huvudet blir för stort till exempel. Då kan man göra så att man gör figuren helt enkelt större. Och då blir ju huvudet mindre, så att säga. Det är ju fiffigt. Och en annan grej man kan göra om man gör nu såna här figurer och så tycker man att den blir för stor. Han blir för stor i överkroppen, den här figuren. Då kan man göra så att man gör en person till helt enkelt. Bredvid här. Så står de och kramas här. Kärlek ska det vara mer av nu för tiden, så att sånt är ingen fara med. Så var inte rädd, träna på figurer, litet huvud, breda axlar och smala ben, så man inte blir sån här rymdgubbar på era villor. Så lycka dig med den övningen.